Tack så länge. Nu ska vi prata klockor eftersom det är en stor, härlig klockauktion med jättefina klockor, varav en del har kommit in till studion här i helgen är det. Och Micke Wallhagen har också kommit, så vi är Sveriges klockexpert. Välkommen. Hej, tack, vilket tack. Bord. Ja, visst är det härligt. Det är inte så många gånger i Sverige man har sån här kvalitetsaktion på det här sättet och får så många bra grunker. Nej, det är det inte. Utan jag tycker vi har fått upp ett fantastiskt sortiment med grejer. Och man kan säga att två gånger om året har vi såna här specialaktioner med kvalitetsklockor. Och då är det kanske inte dyra klockor bara, utan det är mer samlarklockor. Ja, jag ser omedelbart att du har dukat upp en Omega-trilogi här. Ja. De behöver inte vara jättedyra, men de där har roliga historier. Det har varit en ganska stark utveckling på priserna på de här Omegorna. Det här är en trilogi med en Seamaster, Railmaster och en Speedmaster. Och de gjordes liksom för att användas inom olika områden. Seamastern var för dykning, Railmastern var inom forskning, den skulle tåla väldigt hög magnetism. Mm. Och Speedmastern gjordes till början från racing och sen så gick det över till månlandningen då, och mest känns som månklockan. Det är en lite nischad grupp. Eller? Absolut. Den finns ju kvar. Och Den görs ju i princip i oförändrat utförande idag. Och, hur gammal är den där då? Den klockan är från 1969 medan den här är från originalåret 1957 och den är från 1958. Mm. Så att de har några år på nacken allihop, de här. Och vad ligger de då? Får man räkna med några dussin tusenlappar? Ja, alltså mellan 30 och 60 000 utrop då på de här tre. Lite olika vilken modell man pratar om då. Alltså, jag går igång på det. Ja, jag märker det. Kör på. Ja, jag måste, här är ju en Lemania, va? Ja, precis. Som, alltså, som svenska armén hade som... idioterna kastar bort när det digitala... De såldes lådvis på överskottsbolaget under en period för att det kom de här batteridrivna klockorna då. Specialtillverkad för svenska armén på 50-talet. Gjordes i två omgångar, en 54 och en 58. Vad är det som utmärker den då för armén? Det finns alltså en synkroniseringsfunktion på den. Så att du kan trycka in den knappen och då hamnar sekundvisan på nollan och sen startar du den. Man säger alla har samma klocka, så säger man, nu ska vi anfalla 3-2-1-0. Precis. Då har man samma sekundvisning helt enkelt. Okay. Men det finns ju en annan. Det där får man mycket klocka för pengarna. Ja, alltså, även om de har gått upp lite grann senaste tiden så får man väldigt mycket klocka för pengarna, tycker jag. Rimlig nivå. Vi har ett utrop på den på 19 000 kronor. Och de går därifrån och sen lite uppåt. Mm. Det är bra. Mm. Sen, det var lite kul, tycker jag. En annan bra grej för oss som går upp så här tidigt på morgonen. Det här är ju en Memovox. Precis. Första. Och vad är det för något? Jo, alltså Memovox, det betyder minnets röst egentligen, om man översätter till svenska. Mm. Och här är alltså en med ett mekaniskt alarm, så att den ringer alltså som en väckarklocka med mekanisk funktion. Okay. Och även den här är då tillverkad för att du ska kunna dyka med den, så att den är vattentät. Det var ju också lätt att snygga sig väckarklockan. Om man sover under vattnet och behöver vakna, då ska man ha. Precis. Vilket år den är från? Hur gammal är den? Den här är från 1975, samma år som jag är från. Det finns ju något för mig. Men det finns ju Memo också från tidigt 60-tal sånt där som är väldigt snygga. De kom från 50-talet och de kom som manuella. Och sen gjorde också Jaeger LeCoultre den första automatiska klockan, alltså självuppdragande med alarm. Just det. Så att den här är lite senare då. Det ser man nästan på formen. Den kallas lite funky, den stilen. Mm. Man märker att du går igång här. Vad är det som är så fascinerande med klockor, tycker du? Jo, men alltså, i de här mekaniska så är det ju hundratals små delar som driver en klocka och visar tiden. Alltså det är ju så hantverk som man blir helt galen. Och inget batteri eller någonting. Nej. Så det är miljövänligt och så vidare. Ja. Och så återanvända gamla saker. Va? Det är jag tycker de är fina. Ja, men vad har du här då? Här är ett gäng Pateker också. Precis. Den här är lite spännande. Ja, det här är en modell som heter Aquanaut. Och den är egentligen uppföljare på den som heter Nautilus som kom 76. Den här kom 97. Just det här exet är från 1999. Och den är liksom lite klassisk stil, men ändå man blandar upp den med lite modernt med gummiband. Då. Och även här då, man betalar ju rätt mycket för urverken. Man kan se liksom urverket på baksidan här. Och det är ju ett otroligt hantverk som Steffa var inne på här precis. Verkligen. Men du, Micke, vi måste ju närma oss själva pärlan här. Ja, dyrgripande. Precis. Och då har vi den här. Ja, vill du klappa? Om du klappar på den här så klappar du en miljon. Okej. Okay. Mm. Ah, okay. Ja.
Det där är ju en det är närmaste jag kommer komma en miljon. Det är en av de mest legendariska klockmodellerna som finns. Och det är Rolex och det är Daytona. Och själva urtavlan kallas Paul Newman. Och den fick namnet egentligen av italienska samlare som såg när han hade den på sig och så började de kalla den för en Paul Newman-urtavla. Då, men vi snackar alltså en miljon? Utropet är 900 000 och ja, jag tror att vi har en nivå upp där så att säga. Som, men du, nu för tiden, de här Daytona är ju väldigt mycket kopierade, förfalskade. Och så. Ska man vara rädd för att... att det kan vara något fake med den här? Alltså man ska ju inte köpa dem kanske på nätet, på eBay eller sådär. Då ska man göra hemläxan ordentligt. Men det är ju det vi är här för att göra, så att säga, att kontrollera alla saker in i minsta detalj. Och vi konsulterar ju även internationella liksom, experter på just de här områdena när det är unika saker för att vara helt säkra. Mm. Jag ser på den här... det här har du ju papper på sidwellen. Det här är en dubbelröd sidweller och det innebär att på urtavlan här så är det röd text i två rader. Den är också vattentät till lite djupare meter. Och här har du som sagt, du har hela konceptet, du har gamla servicepapper, du har originalcertifikat såld 1977 i Köpenhamn. Mm. Och det här betyder väldigt mycket för samlare, att det är komplett med såklart alla de här grejerna. Då har man liksom hela historien. Och dubbelröd kan du bara förstå. Bara det. Ja. Vad roligt! Ja. Tack snälla, du får väl spara lite grann om du ska ha råd med den där. Ja. Du får klämma lite på den nu när du har chansen. Prova den lite. Tack så mycket, Micke. Tack så mycket. Jättespännande. Ja. Tack. Se hur det går då i helgen. Absolut. Och vi får se hur det går här om 10 sekunder när